Var detta säsongsbästa för dig eller? Bra fråga, det vet jag inte. Men det kändes bra där ute då. Vad är det du gör bra idag? Nej, men jag känner mig bestämd ute där och känner mig pigg i bena och åkstark och liksom använder min kropp och skyddar pucken och så då brukar det gå bra när jag liksom bestämmer mig. När ni slog dem här hemma i slutspelet förra året så sprakade väldigt mycket om er och ni fick jättemycket chanser. Ni får inte jättemycket chanser idag, men ändå känns det någonstans som att när ni har er ledning så känns ni trygga. Ja, jag håller med. Alltså det, som du säger, kanske inte jättemycket chanser, men matchen känns ändå under kontroll. Liksom. Jag har mycket bättre känsla idag än vad jag hade förra matchen. Och det var skönt att kunna liksom avgöra i tredje också efter vi har släppt in 2-2. Du och Brygman har ju inte fått spela jättemycket ihop under säsongen på grund av att han har varit skadad ganska mycket. Det är inte jättemånga veckor sedan han kom tillbaka när jag har fått hitta in till varandra igen. Har det börjat funka mer och mer här på sista tiden? Det tycker jag. Idag var väl vår bästa match tillsammans sedan han kom tillbaka. Så Lasse har jobbat otroligt hårt i år och komma tillbaka i bra form. Vi börjar hitta varandra mer och mer igen. Idag tycker jag vi använder vår fysik bra och Stormen är ett bra komplement i vår kedja också. Känns som det finns mycket mer att ta av Storm också. Han är ju vass men kommer inte riktigt till lägena. Nej, men det blir lite tätare och tuffare i slutspel. Lasse ska bana väg lite med fysiken och hitta han lite mer så han kan hitta lite öppningar och stänka dit någon balja. Så är det bara att jobba på. Idag brann det ju också till en hel del. Det var bland annat efter första perioden så stod ni och tjafsade lite eller vad ni nu höll på med. Ja, men det är så det ska vara. Liksom. Vi har ju många sådana spelare som försöker liksom komma under skinnet på dem lite grann. Det är kul. Jag tycker det tillhör. Det gynnar väl er att det ser ut så? Det tycker jag. Varför? Jag tror vi gillar det mer. Frölunda är ju annars ett väldigt skickligt lag. De känns sylvassa i powerplay. Ni har fått hygglig ordning men inte helt ordning på det. Nej, som du säger. Jag tycker ändå det steg framåt. Vi hittar lite tendenser till bättre boxplayspel. De ändrar lite grann i deras PP idag och vi fick justera lite i någon periodpaus. Så vi får titta på det och vi lär oss hela tiden och de ändrar och vi får titta på det så blir det bra. Jag sa innan matchen började att jag ville se matchen i matchen mellan dig och Joel. Bland de bästa tekarna i SHL, lagkaptener båda två första center. Myser man lite extra när han drar på sig en utvisning med 30 sekunder kvar? Jag skulle väl ljuga om jag sa annat. Men 1-1 i matcher och det första fyra, det är det vi har fokus på nu. Och så måste ni ha en bättre match för Göteborg denna gången som kommer han om 2 dagar. Det stämmer bra det.